Tror du? Är det bra medspelare faktiskt? Ja, men det gäller att vara där också. Ja, jag har haft tur många gånger. Ja, men det är 31 gånger. Det kanske bara var tur. Ja, 29 snappar och så. Det tror jag inte på. Vad är din styrka då i skyttehänseende? Jag lägger någonstans. Blir det bra? Du, blir du punktmarkerad i matcherna utifrån detta? Nej. Det är en omöjlighet kanske? Det tror jag absolut inte det faktiskt. Nej, det är inte så det. Du, vad kan du förädla i ditt spel då? Jag kan ju bli lite snabbare. Det är Fredrik då, vad säger du om honom? Han är inte här, du kan säga vad du vill. Ja, jag har inte en aning med vem han är faktiskt. Nej. Det var ett bra omdöme. Jag vet inte vem det är. Du, gratulerar. Strålande och fortsätt framåt. Det är bra. Tack så bra. Alltså, superkungen Andreas Bengtsson. Men Therese och en gjorda mål. Jag säger tack så mycket till er också. Angenämt att ni vill vara med oss. Kan ni gå samma väg tillbaka? Ni försöker det. Ja. Alltså Ingmarie Johansson och Lars Adelbrej tackar vi också under huvudmålet med fortsatt utdelning. Vi kommer också att få ut från sitta bekantskap med de tre artister som var på scenen här tidigare. Det är fantastiskt. Vad är Jessica då? Hon är hemma.
Var är sjuk? Är hon sjuk? Ja, det var trist. Men hon vet om att hon har vunnit? Nej, inte riktigt än, men snart. För du visste inte om det heller? Nej, men jag gissar. Ja, kan vi göra. Ska du ringa henne? Ja, gör det. Där har du. Vet du hur man kan... Har du min kod? Personlighet, snabb och teknisk och tuff framför allt. Hon är bara en underbar tjej. Fantastiskt bra ord. Vad preparerar du i? Självklart. Nu säger Bengt att hon ska berätta en historia. Varför fick du upp den gruppen? Jo, de vill inte, du vet. Ja, så du menar att jag ska dra en rolig historia här? Nej, du behöver det inte, men har du något så gör det. Vet du vad elefanten använder som tampon? Nej, jag måste säga att det inte är ett av de ämnen jag ska reformera på. Ett får. Ett får? Den här galan hade en viss nivå tidigare. Årets ledare, damer, ni handlar om eldsjäl. De nominerade är Anna-Lena Larsson. Men årets ledare blev bland damerna under rubriken eldsjäl Anna-Lena Larsson VGMT. Hur blev du ledare? Ja du, det kan vi fråga ordföranden i generalberingen. Matti Eliasson. Det var väl han som lurade mig på detta svar. Men var det att lura i? Ja, jag var inte så svårövertalad, men det är ganska tufft. Jag är då tränare för ett damlag, VGLT. Och lägger upp träningar, matchar tjejerna och allt vad det innebär. Eller? Pontus Holmgren ner till sidan. Aysel Kujovic, Halmstad BK. Och vinnare i årets överraskning 2006 vid denna evidenta fotbollsskala blev från Halmstads BK Aysel Kujovic. Det kan möjligen vara årets överraskning att du kom. Det är ju så att vårt A-lag har sin sommarsemester just nu. Så att det är väl egentligen ingen spelare som befinner sig i Sverige längre, utan de är utomlands allihopa och Aysel skulle åka på någon restresa idag. Jag förstår detta. Vad är hans utgångsspår tycker du? Det är en fantastisk fotbollsspelare som vi fick från Feyenoord i somras, som jag aldrig har hört talas om innan, men en mycket intressant spelartyp. Eldsjäl, vi har ju haft damerna tidigare. Det handlar om herrarna. De nominerade är följande. Vi har Bert Svensson Rågås. Och vinnare är Uno Andersson Anneberg Sjö. Det är uppenbarligen så här att Uno inte är här, men finns det någon som kan komma fram och ta hans pris? Finns det någon från Anneberg? Inte? Årets halländska förening. De nominerade är Genevad VGIF. Vinnare i denna den sista utdelningen för aftonen. Årets halländska förening. IFK Fjärås. Motiveringen lyder så här. På ett målmedvetet sätt. Och jag vill också skicka en hälsning till Ingvar Gunnarsson. Tack så mycket.